Hej och välkomna till min YouTube-kanal igen! Idag ska jag läsa biografin över Carl Milles ur min bok Medaljer och konstnärer. Medaljer och konstnärer är en bok som för första gången någonsin fullständigt beskriver medaljproduktionen för följande konstnärer Carl Eld, Erik Grate, Bror Carl Milles och Bruno Liljefors. Boken innehåller även biografier för samtliga konstnärer och ett stort urval samtida betraktelser hämtade från Kungliga bibliotekets tidningsarkiv. Utöver rundvandringen på Mildesgården på Lidingö i Stockholm kommer jag samtidigt att visa alla de medaljer som framställts av Carl under läsningens gång. Dock kommer jag inte ge någon detaljerad beskrivning av dessa medaljutgåvor i den här videon utan återkommer till det, detta i ett senare inslag. Under tiden jag skrivit boken har jag tillbringat mycket tid i Kungliga bibliotekets tidningsarkiv för att studera samtida dagstidningar för att där se hur samtiden uppfattade och beskrev Carl Milles och de händelser som är kopplade till de olika medaljutgåvorna. Jag har även tillbringat en del tid på Riksarkivet för att studera Myntverkets rekenskaper och de olika beställningar som där inkommit med avseende på de olika medaljutgåvorna. Boken är dessutom helt trespråkig. Alla svenska texter är översatta till både tyska och engelska och integrerade i boken för att på det viset attrahera såväl den svenska som den internationella publiken. Samtliga beskrivna konstnärer har även vistats kortare eller längre perioder utomlands och varit aktiva i internationella sammanhang och utställningar och därmed drönt framgångar utanför Sveriges gränser vilket inte minst gäller för Carl Milles som länge varit boende och verksam i USA. Utöver det historiska, konstnärliga och estetiska som Carl Milles medaljer erbjuder är det dessutom i de flesta fall sällsynta eller mycket sällsynta med några få undantag och erbjuder därför samlaren ett utmärkt tillfälle att förvärva kraftigt undervärderade och idag dåligt uppskattade konstverk i miniatyr. I min bok kommer jag att detaljerat beskriva samtliga utgåvor, varianter, metaller och dess sällsyntheter och på det viset presentera en fullständig genomgång och genomlysning av ett slumrande samlarområde med mycket fin potential för samlaren med sinne för optimering ur ett ekonomiskt perspektiv. Karl Emil Wilhelm Andersson föddes den 23 juni 1875, senare Carl Milles, på Örby gård i Lagga nära Uppsala. Karls föräldrar var kaptenen Emil Andersson och Valborg Alfhild Maria Tisell. Fadern hade vid sin sida sin militära karriär ett konstnärligt intresse. Han gjorde ett års uppehåll i sin militära utbildning för att resa till Rom och där ägnas åt konststudier, åt måleri och museibesök. Efter studieresan till Rom återgick Emil till det militära och han tjänstgjorde därefter i Franska Främlingslegionen i Algeriet och även i franska armén i fransk-tyska kriget 1870 71 Efter hemkomsten till Sverige igen bosatte han sig med sin maka på Örby gård. Emil Andersson kallades av sina bekanta ofta för Mille vilket gav honom uppslaget lite intressantare familjenamn än Andersson, nämligen Milles. Moden avled i barnsäng 1879 då Karl bara var fyra år och Denna traumatiska händelse var bara den första av många prövningar som väntade honom under uppväxt och ungdomstiden. Karl hade även en äldre syster, den sedermera välkända skulptrisen Rut Milles samt brodern Stig Milles som för övrigt var en av pionjärerna bakom sportstugområdet Trolldalen på Lidingö. Dessutom hade Karl en halvbror, arkitekten Evert Milles. Halvbroden och arkitekten Evert Milles var Carls ständiga medarbetare och anlitades tidigt av honom för att formge Millesgårdens om och tillbyggnader. Det första större arbetet för Evert Milles var att formge pelargången, eller loggan som den kallades, som var vänd mot tomtgränsen åt Norost. Ett av Everts sista arbeten på Millesgården var den stora nedre terrassen med paret Olga och Karl Milles nya bostad, Annes hus. 1885 påbörjade Karl sina studier i Jakobs realskola i Stockholm. Han hade dock dåligt fokus och studierna gick inget vidare. Skolgången allt mer och slutligen togs han ur skolan och fick 1892 istället gå i snickarlära. Parallellt med snickerutbildningen deltog Karl- i Högre konstindustriella skolans kvällsundervisning. Från 1895 deltog han på heltid i undervisningen och år 1897 fick han ett stipendium på 200 kronor av Svenska Slöjdföreningen. Med dessa pengar tillsammans med eget sparkapital om 600 kronor som grundplåt reste han till Paris för att fortsätta sina konstnärliga studier. Karl kom att stanna under flera år i Paris och försörjde sig bland annat som ornamentsnidare. Arbetets blick påverkade dock hans tid och förmåga för studier men hans medfödda talang, arbetsgivare och imponerande förmåga att på egen hand tillägna sig kunskaper medförde att han trots allt lyckades framställa en del skulpturer i litet format i tidens stil. Karl vann en viss framgång med sina tidiga skulpturer vilka försåldes och idag befinner sig hos olika okända ägare. Trots arbetsbelastningen lyckades han få tid över för studier i anatomi vid École des Beaux Arts, där han i likhet med andra studenter tog starkt intryck av den franska skulptören Auguste Rodin. Två år senare, 1899, deltog Carl för första gången på Paris-salongen Salon des Artistes français där han också lyckades få ett hedersomnämnande för sina utställda skulpturer. Strax därefter, år 1900, på världsutställningen i Paris, Exposition universell, erhöll han en silvermedalj för sina skulpturer. I Paris transformerades även hans konstnärliga identitet och han ändrade sitt efternamn från Andersson, inspirerad av faderns smeknamn Mille, till Milles. Det nya namnet passade även bättre in på den internationella arenan och i det franska språket. Strax efter hemkomsten till Sverige skedde en avgörande vändning hösten 1901. Milles hade då erhållit ett stipendium av Konstakademin i Stockholm vilket möjliggjorde hans första studieresa till München. År 1902, efter en tävling som hade utlysts 1901, fick han uppdraget att skapa Sten Sture-monumentet i Uppsala. Sten Sture-monumentet blev mycket uppmärksammat och räknas som Milles stora genombrott som skulptör. Studieresorna fortsatte och 1903 besökte han även Nederländerna och Belgien där han inspirerades av det folkliga och gjorde bekantskap med äldre såväl som nyare konst. Inte minst Konstantin Meniers skulpturer influerade hans synsätt. Tack vare genombrottet med Sten monumentet hade Milles nu blivit känd och erhöll i rask följd flera svenska beställningar. 1903 fick Carl Milles i uppdrag att utföra tre olika utsmyckningar för Kungliga Dramatiska Teatern i Stockholm. Han skulpterade flera ansiktsmasker på fasaden samt en byst av kungen i foajén. Tillsammans med Gottfrid Larsson utförde Milles kolonnbaserna till åtta utvändiga marmorkolonnerna och den krönta gruppen som bär upp fasadens centralparti med Sveriges riksvapen. Milles utformade de fem kvinnofigurerna i fasadens centrala del vilket föreställer arkitekturen, poesin, dramatiken, skulpturen och målarkonsten. Han utförde även de tio olika teatermaskerna på lyktstolparna. Kungliga Dramatiska Teatern invigdes den 18 februari 1908. 1904 återvände han till Tyskland där han bosatte sin tid i München och där förnyade den tidigare inledda bekantskapen med den tyska skulpturtraditionen. Han gifte sig påföljande år med målarinnan Olga Granner från Graz i Österrike, vilken han hade lärt känna under studiorna i Paris. I Karls kärleksbrev från den tiden använde han uttrycket ”Mein kleines hasselnus, min tyska lilla hasselnöt, vilket blir en liten lustig tolkning av Milles ej helt korrekta tyska. Paret Karl och Olga Milles blev oskiljaktiga vänner livet ut, dock blev deras äktenskap helt barnlöst. 1906 återvände Karl och Olga Milles till Sverige och utförde bland annat första versionen av Gustav Vasa-statyn för Nordiska museet där Olga Milles ansvarade och utförde färgsättningen av statyn. De närmaste två åren blev dock en period av svår sjukdom och han var ofta konvalescent efter problem med lungorna under vilken han mestadels vistades i Italien och Österrike. Milles hade insjuknat i svår stenlunga orsakad av det damm han andats in under stenhuggningen. Det skulle visa sig att Milles hälsa inte var så stark vilket medförde att hans arbete under hela hans liv regelbundet avbröts av längre eller kortare sjukdomsperioder. Efter hemkomsten 1906 förvärvade Karl och Olga Milles en tomtmark på Herserudsklippan ovanför Värtan på Lidingö. Deras ambition var att skapa ett hem med tillhörande konstateljéer. Byggnaden ritades av arkitekten och studiekamraten från Tekniska skolan, Carl M Bengtsson och uppfördes 1908. Under de följande decennierna utvidgades och utvecklades Millesgården i samarbete med Carl Milles halvbroder arkitekten Evert Milles. Under perioden 1911 till 1913 gjordes den första tillbyggnaden, en friluftsateljé i form av en loggia en täckt pelargång vilket syftade till att förbättra Karls arbetsmiljö. Det första årens konstnärliga skapande fram till ungefär 1913 kan anses vara en period av stilsökande då han bland annat skapade porträttskulpturer och även spartanskt återhållsamt formade djurgrupper. Efter en tid utkristalliserade sig ett tydligt och karakteristiskt eget uttryck då Milles konstnärliga stil transformerades Perioden karaktäriseras och inspireras av den antika grekiska kulturen. Siluetten är ett utmärkt drag i Milles svevande figurer uppställda på höga pedestaler. De första årtiondena i Sverige utgjorde därför en betydelsefull period i Milles konstnärliga utveckling. Under den inledande perioden fram till omkring 1917 arbetade han huvudsakligen i granit. Valet av material kom senare att förändras och då förekom graniten endast som dekorativa element i skulpturerna. 1913 färdigställdes Sjöguden och därefter framställdes en hel serie av skulpturer ända fram till 1931. 1917 är en brytpunkt i hans konstnärliga skapande då han ville kapa bandet med sitt förflutna och tragiskt nog förstörde en stor del av sina tidigare verk. Framgångarna följde på varandra. På den baltiska utställningen i Malmö 1914 och senare på jubileumsutställningen i Göteborg 1923 fick Milles i båda fallen en central och framträdande roll. På den baltiska utställningen visades för första gången olika konstverk med dansmotiv, där bland annat danserskor i musselkalksten, två danserskor i brons samt danserska en bronsrelief visades. I vanlig ordning följdes framgångarna även av kritiska röster där ideal och förändringar av gamla sanningar och uppfattningar rubbades. En del konstkritiker, mecenater och andra så kallade experter uttryckte sin indignation. Bland dessa kan nämnas konstsamlaren Claes Foreus som vid ett tillfälle när han analyserade tidens stora konstnärer skrev att Milles var ett storvulet skötebarn av sin tid. Den baltiska utställningen var en konstindustri och hantverksutställning som pågick under perioden 15 maj till 4 oktober 1914. Initiativet till utställningen togs i Malmö industriförening och det var arkitekten Ferdinand Boberg som fick uppdraget att utforma utställningsområdet tillsammans med den dåvarande kronprinsessan Margareta. De dåvarande Östersjöstaterna, det vill säga Sverige, Danmark, Tyskland och Ryssland var representerade. Utställningen blev en stor succé med över en miljon besökare. På utställningen visades det senaste inom teknologi, industriprodukter och design. Konstavdelningen var den största som någonsin anordnats i Norden och innehöll över 3000 utställda konstobjekt. Milles första medalj var utförandet av hyllningen till Isak Gustaf Clason 1916 Claesson var en framstående Stockholmsarkitekt och även professor i arkitektur vid Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm och kom under 1890-talet att anses som en förnyare inom arkitekturen. Isak Gustaf Claesson var även arkitekten bakom Nordiska museet, Sveriges största kulturhistoriska museum, som uppfördes mellan åren 1889-1907. och 1907. Det första framlagda förslaget till frånsida refuserades dock då den utsedda kommittén ansåg att det inte överensstämde med den redan bestämda inskriften Byggningsman, såningsman. Förslaget avbildar en knestående yngling personifierande arkitekturen som håller en modell av Nordiska museet i sina händer. Av det första förslaget finns endast två bevarade exemplar. Båda ensidiga utan åtsidor av dessa har det ena tillhört Torsten Laurins samling och det andra exemplaret finns i Kungliga myntkabinettet i Stockholm. Den färdiga och godkända medaljen till Claessons 60-årsdag 1916 avbildar på åtsidan Isak Gustaf Claessons vänstervända bröstbild i hög relief, iförd kavaj med uppstickande skjortkrage. Ovanför bilden hans namn Isak Gustav Claesson och på var deras sidor namnet för födelsedagen anno 30 D 1916 juli. Och På frånsidan så avbildas en naken åt vänster gående såningsman med kor runt höften samt omskriften byggnadsman, såningsman och medaljen är signerad C. Milles 1916 Fek, allt i nedsänkt relief vid höger kant. Fek är förkortning för latinets fecit som betyder han gjorde det. 1919 påbörjade Milles arbete med sin andra medalj. Den här gången till den 16 år äldre vännen och konstnärliga förebilden Werner von Heidenstam som skulle fylla 60 år den 6 juli samma år. Dock blev medaljen av olika skäl färdigställd först i maj 1921 och samma år överlämnades det första exemplaret till Werner von Heidenstam. Och detta exemplar finns nu utställd i Övralids museum Medaljen är gjuten och väger drygt 500 gram och har en diameter av 124 millimeter. Den här medaljen den är extremt sällsynt och jag har kännedom om endast fem exemplar i offentliga och privata samlingar. På åtsidan avbildas Heidenstams vänstervända lagerkransade bild och på frånsidan ett altare med en flammande eld samt omskriften på grekiska som översatt betyder åt den okände guden. 400-årsminnet av Gustav Vasas intåg i Stockholm 1923. I december 1922 erhöll Carl Milles beställningen avseende Gustav Vasa-medaljen från Sporrong, vilket också är inledningen på deras samarbete. Gustav Vasa-medaljen blir också den första av Milles präglade medaljer Tidigare hade han endast utfört arbeten för gjutna medaljer och då till Claessons 60-årsdag 1916 respektive Heidenstams 60-årsdag 1919. En av initiativtagarna till medaljen var Gustav Uppmark som var ordförande för samfundet Sankt Erik men han satt även med i styrelsen för Nordiska museet. Medaljerna är präglade av Sporong och kompani och utgivna av samfundet Sankt Erik 1923. Medaljerna i silver är utgivna i numrerade upplag av 100 exemplar och bronsmedaljerna är utgivna i större upplagor och förekommer i ett antal olika legeringar av brons, svartpatinerad brons men även några få ytterst sällsynta förgyllda bronsmedaljer förekommer. Syftet med de förgyllda bronsmedaljerna är okänt och upplagan torde vara minimal då är idag endast har kännedom om några få exemplar i den privata marknaden. Den förgyllda bronsmedaljen kvalar in bland övriga mycket sällsynta Millesmedaljer som är närmast ouppnåliga för gemene man. John Böttigers 70-årsdag den 25 mars 1923 John Böttiger utbildade sig vid Lunds universitet och blev filosofie doktor 1880 och var sekreterare vid Nationalmuseets konstavdelning åren 1881 1886. År 1886 blev han intendent för Oscar and Anders konstsamling. 1891 1996 1906 var han emanuens vid Nordiska museet och blev hovintendent 1892 och i samma år. år. 1915 blev han chef för Kungliga husgerådskammaren och de kungliga konstsamlingarna fram till sin död. Några av John Böttigers vänner, däribland kronprinsen Gustav, den VI Adolf, beslöt att uppvakta honom på hans 70-årsdag med en medalj. Carl Laurin fick ansvaret att kontakta Carl Milles för uppdraget. Projektet med medaljen hade växt väl sent och att få klart en medalj till Böttigers födelsedag var givetvis otänkbart. Först i september är Carl Milles klar med medaljen så då lämnas det gjutning hos Herman Bergmans konstgjuteri. På medaljens åtsida avbildas Böttigers vänstervända bild samt omskriften John Böttiger. På frånsidan avbildas en framvänd kvinna iklädd höftskynke med bar överkropp i halvt knästående ställning med utsträckta händer. I bakgrunden en antik vevstol, vid högra handen en skyttel och under kvinnan en blomma. I omskriften Historiens vävnad tolkad bevarad på medaljen finns följande randskrift till John Böttiger på 70-årsdagen den 25 mars från Vänner 1923. Och Den här medaljen den är ytterst sällsynt och i ögonblicket känner jag endast till följande två exemplar i privata och offentliga samlingar. Det ena är det exemplaret som gavs till John Böttiger på hans 70-årsdag. Det andra är ett exemplar i KMKs samlingar. AB PA Nordstedt och Söners 100-årsjubileum 1923 År 1923 är ett hektiskt år för Carl Milles och medaljproduktionen upptar en stor del av hans konstnärliga tid. Under hela året diskuteras Göteborgsmedaljen där flertal förslag lades fram som refuserades. På våren framställdes Gustav Vasa-medaljen och strax därefter Böttiger-medaljen. I september lämnades beställningen på Nordstedts-medaljen. Denna nya beställning avsåg en medalj till bokförlaget P.A. Nordset och Söners 100-årsjubileum, som är Sveriges äldsta ännu verksamma bokförlag. Initiativtagarna var även i detta fall bröderna Laurin, som ju båda tillhörde förlagets ledning. Medaljen producerades denna gång på rekordtid och redan i november 1923 var den färdig. Medaljerna präglades i brons, dock präglades ett exemplar i silver till Torsten Laurins samling. Detta enda kända exemplar som tidigare då ingick i Torsten Laurins samling ingår numera i Millesgårdens samling. På åtsidan avbildas fem porträtt över bokförlagets grundare och andra direktörer. I centrum bokförlagets grundare P.A. Nordstedt, till höger om honom Karl Nordstedt, till vänster Gösta Laurin, i övre raden till vänster G.B.A. Holm och till höger Konrad Carleson, på ömse sidor om porträtten högst upp årtalet 1823-1923 avseende förlagets hundraårsjubileum. På frånsidan avbildas företagets byggnad på Riddarholmen i Stockholm, i förgrunden stiliserade vågor, upp till två böcker varav den ena bär inskriptionen NS i omskriften P.A. Norstedt och Söner. Medaljen är präglad och utgiven av Sporong och kompani. Jubileumsutställningen i Göteborg invigdes den 8 maj 1923 av dåvarande konung Gustaf V Utställningen planerades för att högtidlighålla Göteborgs 300-årsjubileum som visserligen inträffade redan 1921 men utställningen blev fördröjd till 1923. Jubileumsutställningen omfattade stora delar av Göteborg och ett flertal av dagens mer välkända byggnader och institutioner grundades som exempelvis Göteborgs konstmuseum, Göteborgs botaniska trädgård, Liseberg och Svenska Mässan. Carl Milles deltog som den svenska avdelningens hedersutställare på utställningen Nordisk konst där han ställde ut ett 20-tal av sina verk. De övriga nordiska hedersutställarna var Edvard Munch från Norge, Jens Ferdinand Willumsen från Danmark. Ett par av Milles fontener visades även upp i själva utställningsområdet och dessutom hade sju större medaljonger med figurmotiv hängts upp på konstmuseets fasad. Då utställningen stängde den 30 oktober hade den besökts av 4,2 miljoner besökare. Dessvärre gick utställningen med stor förlust och underskottet blev hela 4,4 miljoner kronor vilket ledde till att Göteborgs stad blev tvungen att låna upp hela summan för att täcka det stora underskottet. Jubileumsutställningens dåliga finanser påverkade Göteborgs ekonomi för många år framöver. Till mässan beställdes en speciell minnesmedalj av Carl Milles Idén att låta Göteborgsutställningens minnesmedalj utföras av Carl Milles uppkom tidigt. Redan i januari 1922 kontaktades Milles för uppdraget att framställa en utställningsmedalj. Initiativtagare till detta val var Henning Beyer, utställningens generalsekreterare, och Axel Romdahl, dess konstintendent. Planerna för Göteborgsmedaljen tycks länge gått ut på att även dessa skulle gjutas. Och Det kunde ju förefalla naturligt då Milles tidigare endast hade framställt två medaljer, båda gjutna. Den ena över Claesson 1916, den andra för Heidenstam 1919, innan han fick uppdraget för jubileumsutställningen i Göteborg. Dock gick inte önskemålet om att låta gjuta ett större antal meda medaljer ihop med budgeten då gjutna medaljer är avsevärt mycket dyrare att framställa än att låta prägla dessa. Och Milles han arbetade med olika medaljförslag som refuserades gång på gång vilket försenade produktionen. Slutligen, efter fyra månader efter att utställningen hade avslutats, utges medaljen då och då kraftigt försenad den 1 mars 1924. Och det ursprungliga syftet om att bland annat utdela en guldmedalj till konungen i samband med invigningen gick i stöpet, Lika så att sälja silver och bronsmedaljerna till besökarna i samband med mässan. Och kanske var det den kraftigt försenade produktionen som var en bidragande orsak till den begränsade silverupplagan. Och då enligt uppgifter som jag har hämtat ur Ulf Abels bok över Carl Milles 1980 så ska det ha präglats fyra exemplar i guld, 50 exemplar i silver och 1800 exemplar i brons i en diameter av 56 mm. Av de präglade och utdelade guldexemplaren känner jag idag endast till ett bekräftat exemplar, nämligen den guldmedalj som ingår i konungens medaljsamling. Silvermedaljen är mycket sällsynt och klart underskattad i marknaden, medan bronsmedaljerna är en av de få Millesmedaljer som fortfarande förekommer med viss regelbundenhet i marknaden. På åtsidan av medaljen avbildas ett krönt gående högervänt lejon bärande ett svärd och en vapensköld med tre kronor föreställande Göteborgs stadsvapen. Under skölden, årtalet 1923 för utställningsåret och i omskriften texten Jubileumsutställningen Göteborg. På medaljens fronsida avbildas fyra gående gudar åt vänster, nämligen Minerva, Vulcanus, Mercurius och Neptunus, alla bärande sina respektive attribut. Minerva Nerva iförd hjälm och antikdräkt, Mercurius Merkurius endast hjälm och i likhet med Vulcanus och Neptunus helt nakna. I avskärningen ner till en delfin och längs kanten återfinns konstnärens signatur i nedsänkt relief, C. Milles. Ungefär samtidigt påbörjade Milles arbetet med skulpturen Europa och tjuren som är en fontän i brons på Stora torget i Halmstad uppförd 1926. Motivet är hämtat från grekisk mytologi och handlar om när Zeus i skepnad rövar bort prinsessan Europa. Därefter följer Folkungabrunnen i Linköping uppförd år 1924 1927. Statyn är inspirerad av Heidenstams roman Folkungatredet. Centralfigur i skulpturen är Folke Filbyter som enligt sägnerna var anfader till Folkungaätten. Linköping påstås vara släktens ursprungsort och en staty över folkefilbyter i staden ansågs därför lämpligt vid statyns uppförande. Sedan uppfördes bronsskulpturen föreställande havsguden Poseidon mellan 1925 och 1930. Skulpturen står på Götaplatsen i centrala Göteborg och invigdes 1931. Den sju meter höga statyn står på en snäckformad upphöjning i brunnskaret. Under vattenlinjen i brunnskaret finns krabbor, alger, koraller, hummer, fisk, musslor och snäckor. I höger hand håller Poseidon en vattensprutande fisk och i vänster en snäcka. På huvudet bär han en stiliserad mussla som huvudbonad. Poseidonstatyn är en av Göteborgs mest kända landmärken. Orfeusgruppen som även den är en fontänskulptur uppfördes åren 1926 till 1936. Den står framför Konserthuset på Hötorget i Stockholm. Orfeus är den som fått representera musikkonsten och lyran inom den grekiska mytologin. Orfeusgruppen har, som så många andra verkar av en lång och problematisk historia och den färdiga statyn skilde sig avsevärt från det förslag som man lämnade in som tävlingsbidrag till Danieliusfonden år 1925. Det som tydligt framträder i dessa större brunnar, det vill säga vattenskulpturer, är ett energiskt uttryckssätt i kombination med en solid konstruktion där också brunnskaret omfattas. Vattnet och dess vattenkaskader användes som kompositionella element och helheten utformades med den omgivande arkitekturen. Milles framträder här som en värdig arvtagare till Bernini och traditionen från den italienska barockfontenen, Ett arv som han förvaltade på ett karakteristiskt och högst personligt sätt. Bland övriga centrala verk från 1920-talet kan nämnas Solsångaren, en skulptur i brons som invigdes den 21 oktober 1926 och är placerad längst ut på Strömparterren i Stockholm. Statyn är en hyllning till Esaias Tegnér, utförd på uppdrag av Svenska Akademien och gestaltar Tegnérs dikt Sång till solen. En annan ikonisk skulptur är Gustav Vasa i Centralhallen av Nordiska museet som fick sin slutliga version i bemålat trä mellan 1922 och 1927. 1929 utförde han i samarbete med sin elev och medarbetare skulptören Axel Wallenberg scenbilder och dräkter till Askylos Agnememnon på Konserthusteatern i Stockholm. 1920-talet var sålunda en intensiv period med skapande av en rad monumentalskulpturer och även deltagande i tävlingar. Stockholms konserthus invigdes den 7 april 1926 med ett invigningstal av kronprins Gustav Adolf. Men bakgrunden till Konserthuset var den att det redan i slutet av 1860-talet hade idéer om ett eget hus för den symfoniska musiken i Stockholm formulerats. 1902 bildades Konsertföreningen som fick bedriva sin musikaliska verksamhet i provisoriska lokaler och 1917 hade Konsertföreningen hittat en lämplig tomt vid Hötorget för att bygga ett musikaliskt hus. År 1920 utlystes en arkitekttävling för det nya konserthuset som slutligen vanns av arkitekten Ivar Tengblom. Stockholms konserthus började byggas i april 1923 och invigdes som sagt den 7 april 1926. Stockholms konserthus intar en särställning i relationen och samarbetet mellan arkitekten Ivar Tengblom och konstnären Carl Milles. Milles fick utföra flera större arbeten på Konserthuset, bland annat en relief på gavelfältet över Stora salens podium. Dessutom utformade han fyra skulpturer föreställande figurer som symboliserar musiken och är placerade i nischerna på podiet i Stora salen. När Konserthuset i det närmaste var färdigställt beslöt dess byggnadskommitté att en invigningsmedalj skulle präglas och utdelas i samband med festligheterna under invigningen. Uppdraget överlämnades av Tängblom, naturligt nog till Carl Milles. När jag studerar tidningar i Kungliga bibliotekets tidningsarkiv kan jag i Svenska Dagbladet från den 8 april 1926 läsa att vid Konserthusets invigning överlämnade Stiftelsen Stockholms konserthus fem stycken guldmedaljer till följande personer. Prins Eugen advokat Erik Lindfors, häradshövdingen Walter Philipsson, generalkonsul Josef Sachs och generaldirektören Ivar Tengblom. Vid invigningen utdelades utöver guldmedaljerna ett mindre antal i silver respektive brons. När det gäller silver och bronsmedaljerna saknar helt uppgifter om vilka som erhöll dessa och i vilka antalet präglades respektive delades ut. Möjligtvis delade silverexemplaren ut till vissa besökande dignitärer och bronsexemplaren till Konserthusstiftelsens medlemmar. Silvermedaljen är extremt sällsynta och i min inventering har jag endast noterat ett enda privatägt exemplar. Bronsmedaljen är mycket sällsynta och vilka jag endast noterar några få exemplar i min inventering. Den 26 januari 1973 återinvigdes Konserthuset efter välbehövlig upprustning. Vid invigningen närvarade bland annat konung Gustaf VI Adolf och drottning Kristina, dåvarande statsminister Olof Palme och utbildningsminister Ingvar Karlsson. Till Konserthusets återinvigning präglades fyra exemplar i guld, åtta exemplar i silver respektive 365 exemplar i brons. Och de här upplagesiffrorna är hämtade från Ulf Abels bok från 1980. Silvermedaljen är extremt sällsynt och mycket sällan förekommande i marknaden, men även bronsmedaljen är sällsynt och svårfunna. På åtsidan avbildas en naken knästående ung man med ena handens fingrar spelande på strängarna till en lyra. Den andra armen lyft mot himlen i omskriften Helig är lyran som löser det fängslade och konstnärens signatur C. Milles i nedsänkt relief vid knet strax under marklinjen som symboliserar jordklotet. Och på fronsidan så avbildas då Stockholms konserthus fasad och i avskärningen då anno 1926 då, som avser den ursprungliga invigningen då man har alltså återpreglat eller nypreglat originalmedaljerna för att dela ut 1973. Werner von Heidenstam fyller 70 år den 6 juli 1929. Under Milles mest hektiska tid erhåller han även en rad uppdrag för olika medaljutgåvor. Inför vännen Heidenstams 70-årsdag erhåller han uppdraget att framställa en ny medalj, denna gången dock i mindre format vilken också präglades och utgör en miniatyr av den djupna stora medaljen som gjordes till Heidenstams 60-årsdag. Medaljen är präglad i guld, silver och brons och guldexemplaret präglades i endast ett exemplar och gavs till honom av hans vänner i samband med Verner von Heydenstams 70-årsdag. Guldmedaljen finns nu utställd i Övralids museum. Silver och bronsmedaljerna präglades i mycket små upplagor 1929 till vilka vi idag ej känner antalet utgivna. Av silvermedaljen präglades ett ex vardera till givarna och vännerna och det här är montertext från Övralids museum och bronsexemplaren de användes troligen som minnesgåvor i samband med festligheterna alternativt försåldes det för att delfinansiera utgivningen. Och på åtsidan av medaljen då så avbildas Heidenstams vänstervända lagerkransade bild som är signerad av gravören C. Milles i nedsänkt relief utmed kanten till höger. Och På frånsidan avbildas ett altare med en flammande eld samt en omskrift på grekiska som i översättning lyder åt den okände guden. Silvermedaljen är mycket sällsynt och bronsmedaljen är sällsynt och dessa båda är sällan erbjudna i marknaden och är idag kraftigt undervärderade och underskattade samlarobjekt med god framtida potential för ekonomisk utveckling. Ytterligare en medaljutgåva utgiven under Milles mest hektiska period är medaljen i silver utgiven till Bergslagernas Järnvägar 50-årsjubileum 1929. Bergslagernas Järnvägar byggdes under 1870-talet järnvägslinjen Göteborg-Kil-Falun och det här byggprojektet var Sveriges genom tidernas största järnvägsprojekt och färdigställdes 1879. Lagom till 50-årsjubileet av huvudbanans invigning 1929 bestämde styrelsen att en medalj skulle präglas för att tillhålla händelsen. Göteborgaren Jalmar Vik, som var politiker och affärsman, var även vice vd i bolaget och sedan lång tid tillbaks god vän med Carl Milles. Det är troligt att Vik var både idégivare till medaljen men också den som föreslog att Carl Mille skulle få uppdraget att utforma jubileumsmedaljen åt bolaget. Den 13 maj 1929 beslutades om präglingen av silvermedaljerna vilka präglade sin upplaga av 3000 exemplar. Och i Falu Lens tidningar från den 3 december 1929 kan man läsa följande. Silvermedaljen delades ut till all personal som varit i tjänst i minst ett år samt till pensionerade befattningshavare och vidare till närstående myndigheter. Jag har dock inte lyckats hitta några uppgifter om präglingar i andra metaller men av bevarade exemplar vet jag att åtminstone präglats ett exemplar i guld och ett mycket litet antal i brons. Vid det här jubileet var sannolikt konungen inbjuden och har då erhållit det enda präglade guldexemplaret vilket idag ingår i konungens medaljsamling. Men vad det gäller bronsexemplaren är det osäkert för vilket syfte de präglades och vad de användes till. Kanske utgjorde det prov som förevisade sina själva huvudpräglingar. och silvermedaljerna påbörjades. De här få bronsmedaljerna som jag kände till då de utgavs i ett rött originaletui med guldprägling på lockets utsida med Bergslagarnas Och med De här medaljerna i brons saknar randskrift. På åtsidan av medaljerna avbildas ett stiliserat bergslandskap genom vilket ett järnvägsspår drager i horisontell riktning över ett vattenfall och in i en tunnel. De kemiska tecknen för guld, järn, koppar, kvicksilver samt silver är spridda i landskapet och medaljen är signerad av Carl Milles nedsänkt ut med kanten nere till höger. På frånsidan avbildas i centrum Bergslagarnas järnvägars emblem, två korslagda släggor samt tecknet för koppar och järn flankerat av årtalen 1879 och 1929. I fälten under årtalen siffrorna 1 respektive 12. Medaljerna i silver har randskrift 50 års järnvägsförbindelse Bergslagen-Västerhavet samt sporångstämpel och silverstämpel. Medaljerna utgavs med papperscertifikat och i brottet vi med präglad text på locket. Silvermedaljerna utgivna till Bergslagarnas Järnvägars 50-årsjubileum 1929 tillhör en av få Millesmedaljer som figurerar någorlunda regelbundet på marknaden och utgör en bra inkörsport till samlandet av Millesmedaljer. Tragiskt nog kan jag idag konstatera att det stora flertalet av den ursprungligen stora präglade upplagan av silvermedaljerna sannolikt smälts ner under den stora silverruschen på 1970 80-talen, vilket medfört att det en gång mycket vanliga medaljerna idag blivit betydligt sällsyntare. Åren 1920 1931 var Carl Milles anställd som professor i modellering vid Kungliga konsthögskolan i Stockholm. Han var dock tjänstledig de sista åren. Milles börjar nu även uppmärksammas utomlands och 1927 har han en omfattande utställning på Tate Gallery i London samt året därpå i Hamburg och Lübeck. Med framgångarna växte också den allt mer kritiska skaran. Vissa konstkritiker betraktade honom som landets internationellt sett mest framstående skulptör. Ingen nu levande konstnär i Norden är så skattad ut i Europa och Amerika som Milles skrev en del. Medan andra var betydligt hetskare i sin kritik och det gällde både konstkritiker och skulptörkollegor. Avundsjukan och oppositionen medförde att han anklagades för att hans skulpturer saknade egen karaktär och dessutom var rena stilimitationer. Kritiken blev allt mer onyanserad och personinriktad och Milles blev därför ett tacksamt offer för skribenter, kosörer och tidningstecknare. De personliga påhoppen och debatterna i pressen påfrestade mer på Milles känsliga själ. Paret befann sig nu i en brytpunkt efter de internationella framgångarna, inte minst efter Tate Gallery och tanken på att emigrera hade paret burit med sig i flera år. Den allt mindre inspirerande hemmamiljön tillsammans med att Olga Milles inte trivdes i Sverige bidrog slutligen till att paret beslutade sig för att flytta från Sverige. Milles hade dessutom många uppdrag i USA och fick även en första inbjudan att tillträda en professur vid den nybildade Cranbrook Academy of Art utanför Detroit. Dock avböjde han detta erbjudande. Flygarmedaljen till minne av omkomna svenska flygare. Flygarmedaljen är intimt förbunden med Carl Milles och hans flygarmonument som står på Karlaplan i Stockholm. Monumentet stod färdigt 1931. Skulpturen var en gåva från Svenska Aeronautiska Sällskapet till minne över svenska luftfartspionjärer. Redan 1917 tillfrågades Milles om han var intresserad av att skapa ett monument för att hedra de svenska piloter som stupat under första världskriget. Milles accepterade uppdraget och lämnade senare flera förslag som klubben refuserade men år 1927 godkände slutligen klubben Milles förslag. Skulpturen föreställer en stor örn med utsträckta vingar som att är redo att flyga iväg. Ursprungligen fanns en öppningsbar kammare i monumentet. I denna kammare fanns en öppen urna i vilken man lade en postum till varje förolyckad svensk flygare. Denna tradition upphörde under 1940-talet och sedan dess hedras samtliga fallna svenska flygares minne i flygvapnets minneshall som ligger i byggnaden Trevapen på Gärdet i Stockholm. Enligt Ulf Abel fick Milles 1929 även i uppdrag av Aeroklubben att utforma denna medalj, Flygarmedaljen, som enligt samma källa färdigställdes 1932 och präglades av sporong och kompani i silver och brons. På medaljens åtsida avbildas en död yngling svevande uppåt med uppsträckta armar omgiven av fyra stiliserade strålknippen signerad av konstnären Carl Milles i nedsänkt relief utmed kanten nere till höger. På frånsidan avbildas utmed vänstra kanten en olivkvist. Övriga delen av medallsidan är avsedd för namninskription. Samtliga förekommande bronsexemplar jag funnit i min inventering är ograverade. Medaljen är extremt rar och mycket svår att finna till salu i samlarmarknaden. Av silverexemplaren har jag endast kännedom om ett enda exemplar vilket är ingraverat med den stupade pilotens namn. Medaljen är stämplad 1928 och tilldelad PFEIF postumt. Pfeiff stupade 1917 under första världskriget. För att nu återgå till själva berättelsen om Carl Milles 1929 I samband med sitt första besök i USA accepterade han slutligen ett nytt erbjudande och 1931 flyttade paret till Detroitförorten Bloomfield Hills i delstaten Michigan Här fanns Cranbrook Foundation som hade grundats några år tidigare av mecenaten och tidningsmannen George Booth 1926 invigdes Cranbrook Academy of Art där finländaren och nära vännen till Milles, Eliel Saarinen, var lärare i arkitektur. Mellan åren 1931 och 1951 innehade Milles professuren i skulptur vid Cranbrook Academy of Art. Framgångarna fortsatte i USA och en utställning av hans verk anordnades i St. Louis. Hans skulpturer visades även i Detroit, Cleveland och New York vilka alla bidrag till fortsatt ökad kännedom om Milles konst i USA. 1933 genomgick Milles en lyckad ögonoperation mot hotande blindhet. Till de större uppdragen i USA kan nämnas Fredsmonumentet som är en skulptur i onyx vilken uppfördes mellan 1932 och 1936 i stadshuset i Saint Paul, Minnesota. Milles utformade även bronsportar till finansdepartementet i Harrisburg Fontänen, flodens möte i St. Louis 1940. Den mest omfattande skulpturen var dock Trons fontän på begravningsplatsen i Falls Church utanför Washington DC. 1936 omvandlades Millesgården till en stiftelse som överlämnades som gåva till svenska folket och kom därefter att tjäna som ett museum. Något senare, 1948, köpte svenska staten in Carl Milles antiksamling som flyttades från Cranbrook till Millesgården. 1945 blev Milles amerikansk medborgare. I och med att andra världskriget tog slut i Europa den 7 maj 1945 då Tyskland villkorslöst kapitulerade på alla fronter kunde nu paret återvända till Europa på sommarbesök. 1951, efter 20 år i USA, flyttade Carlo och Olga Milles tillbaka till Europa där de under vinterhalvåret var bosatta i Rom och under sommarhalvåret på Millesgården. Milles konstnärliga arbete var efter hemkomsten huvudsakligen förlagt i Rom i ateljén vid Porta San Pancrazio vid Gianchiolo. American Academy of Art hade kostnadsfritt ställt en ateljé och bostad till vilket han nyttjade livet ut. Den vikska plaketten Jalmarvik 1952 I slutet av 1949 lämnade Jalmarvik sitt styrelseuppdrag som ordförande i Röska konstnärsmuseets styrelse och i ett extra sammanträde den 16 december 1949 beslöt styrelsen att instifta och låta utföra en plakett, den så kallade vikska plaketten i tacksam hågkomst av Jalmarviks gärning. Det föll så helt naturligt att Carl Milles fick uppdraget att utföra denna medalj då Vik och Milles kände varandra sedan lång tid tillbaka. Sannolikt är dessutom att Axel Romdahl som också satt i styrelsen var förmedlare av beställningen. I brevväxling mellan Milles och Romdahl, daterad den 3 januari 1949, kan man läsa att Milles ska försöka påbörja arbetet då han besöker Sverige under sommaren 1950 och där förslaget med den vikska plaketten godkänts av styrelsen. Så äntligen, efter flera års förseningar, slutförde Milles medaljen och det första exemplaret göts i brons hos Herman Bergmans konstgjuteri 1952. Efter gjutningen svartpatinerades medaljen och försågs med randskrift. Det första exemplaret av den vikska plaketten tilldelades Almar Wik den 11 december 1952 för lång och trogen tjänst samt utomordentliga insatser för befrämjandet av museets verksamhet. Medaljen fick dessutom mottagarens namn men även en latinsk inskrift på randen som översatt lyder till den från museet tillkomst lidelsefulle främjaren. Styrelsen beslöt även att den vikska plaketten i framtiden skulle tilldelas andra personer som utmärkelse för utomordentliga insatser till museets gagn. På åtsidan av medaljen avbildas Hjalmar Viks högervända bröstbild iförd kavaj och konstnärens signatur Karl Milles i nedsänkt relief ut med kanten till höger. På frånsidan kan man läsa följande År 1950 ägnad Röska konstslöjdmuseet Hjalmar Vik. denna medalj avsedd att givas åt museets främjare som tecken av erkänsla och mitt på medaljen en liten delfin. Av denna synnerligen sällsynta medaljen har vi idag kännedom om totalt sex exemplar i offentliga och privata samlingar. Kritiken i Sverige hade under Miles bortvaro avtagit ordentligt och har möttes vid återkomsten till hemlandet av en värme och vänskap som var radikalt förändrat mot hur det såg ut 20 år tidigare då paret emigrerat. I en serie radiointervjuer gjorda 1952 berättade Milles om sina olika episoder i livet vilket bidrog till att stärka hans popularitet i Sverige igen. Somrarna tillbringades på Millesgården där arbetet med anläggningen fortsätter. Den nedre och större terrassen uppfördes såväl som det lilla envåningshuset som under de sista åren var konstnärens hem då han vistades i Sverige. Nya stora beställningar kom in under Milles sista levnadsår där några av de mest betydande konstverken är Sankt Martin, Guds hand, Människan, Pegasus och aganippe fontenen, där den senare uppsattes efter hans död 1956 i Metropolitan Museum of Art i New York. Carl Milles utnämndes till hedersdoktor vid Stockholms universitet 1953 och ceremonin skedde i maj i Blåhallen i Stockholm. Under Carl Milles sista månader i livet anordnades den filatelistiska världsutställningen i Stockholm 1955, Stockholmia 55, som avhölls den första till 10 juli samma år. Utställningen anordnades på Liljevalls konsthall och blev en stor succé och organiserades av Riksorganisationen Sveriges filatelistförening och Postverket. Totalt besöktes utställningen av 35 000 besökare och portarna för den hektiska utställningen stängde söndagen den 10 juli klockan 22 på kvällen. Utställningskommissarie var Gunnar Sandberg och George skulle var juryns ordförande. Man beslutade att prismedaljer i fyra olika valörer skulle framtas för detta syfte. Guld i 43 mm diameter och i guldfylld silver respektive silver och brons i 56 mm. Medaljerna beställdes av styrelsen kring årsskiftet 1953 och 1954 och uppdraget gick till Carl Milles. Medaljerna blev klara under hösten 1954 och färdig för prägling den 8 november. Medaljerna präglades av Kungliga myntverket på Kungsholmen och detta blev också den sista medaljen som Carl Milles utförde som vid den här tidpunkten var mycket gammal och led då av en tilltagande senilitet och han avled strax efter den avslutade utställningen den 19 september 1955. Totalt deltog 386 utställare i de olika klasserna både inom och utom tävlan. I tävlingsklasserna utdelas prismedaljer i de olika valörerna och varje tävlingsbidrag poängsattes av en jury. Sverige presterade mycket bra under denna utställning och i Svensk Filatelistisk Tidskrift i septembernumret från 1955 kan man då läsa medaljregnet vid Stockholmia ja, 55. Juryn som hade att granska och bedöma exponaten på Stockholmia ja, 55 utdelade sammanlagt tre Grand Prix, 20 guldmedaljer, 60 medaljer i förgyllt silver, 6 diplom för medalj i förgyllt silver, 107 silvermedaljer, 16 diplom för silvermedalj, 84 bronsmedaljer samt 17 di diplom för bronsmedalj. Ett Grand Prix och fem guldmedaljer gick till svenska samlare. Stor nyhetsbevakning skedde i dagspressen och i Svenska Dagbladet från den 10 juli 1955 beskrevs hur medaljer och priser delades ut på lördagskvällen i Stockholms stadshus och vilka svenskar som erhöll dessa. Guldmedaljer av vilka som bekant gjorts av Karl Milles gick fem till Sverige. Generalkonsul Herbert Diden, ingenjör Åke Jönsson, direktörerna Joel Olsson och Hugo Sjöberg belönades för Sverigesamlingar medan ryttmästare Gösta von Möllen fick sig guldmedalj för en samling Finland. Och Sedan fortsatte man att räkna upp vinnarna av förgyllda silvermedaljer, silvermedaljer, bronsmedaljer och deltagardiplom. Guldmedaljerna är idag extremt sällsynta men även övriga medaljer i förgyllt silver, silver och brons är mycket sällsynta och sällan utbjudna på samlarmarknaden. Upplagarna var mycket små då det endast präglas för att utdelas som prismedaljer vid utställningen. På åtsidan av medaljen visas i centrum en naken åt vänster springande mansfigur som i sin högra hand håller ett brev och i vänstra handen ett brev och en blomma. Bakom centralgestalten en mindre naken åt höger springande mansfigur, upp till höger tre stjärnor och en del av en månskära. Längst ned i bilden överdelen av en mansfigur som i höger hand håller ett brev och ovanför en blixt som går från höger till vänster som en avdelare av en medaljens bild. Och den är naturligtvis signerad av Carl Milles. På frånsidan text på tio rader. Livet, tanken, ordet, bokstaven, papper och penna, frimärket, tåg, båt, flyg, mottagare, svar, intelligens. Och i nedsänkt relief med vänstra kanten texten Sveriges frimärke 100 år och ut med högra kanten, ”Sthlmia 55” och den också signerad Carl Milles i nedsänkt relief. För att återgå till berättelsen om Carl Milles och hans sista dagar i livet. Vid 15-tiden, bara två timmar före sin död och fortfarande vital och livlig, promenerade Carl Milles ute på Millesgården i samspråk med bildhuggaren Per Palm. Kvällen innan tillbringade Carl Milles med familjen och med den gode vännen och konstnären Axel Wallenberg. De talade naturligt nog om döden och Milles undrade om vad som skulle komma härnäst. De talade om odödligheten, om livet efter döden. Carl Milles trodde att det måste finnas en fortsättning på livet, en länk mellan födelse och död. Tankar av det här slaget när livet närmar sig slutet kan vara nog så naturliga. En förberedelse och en acceptans på att döden närmar sig. Här slutade hans långa in i det sista verksamma liv den 19 september 1955. Karl ligger begraven i Millesgårdens lilla skogskapell tillsammans med hustrun Olga som avled senare 1967. Du har nu med stort tålamod och förhoppningsvis även stort utbyte lyssnat på livet om Carl Milles och hans medaljproduktion. I den här videon har jag endast översiktligt beskrivit medaljerna men jag kommer att detaljerat beskriva alla hans medaljutgåvor i separata videosnitt längre fram. Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant och om du tycker det kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera och att du heller inte förbinder dig för något och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela så hjälper du sålunda Youtubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på Youtube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade!